Fruktatlanda. Han hette visst Satyananda. Han spred någon sorts propaganda, något om meditation som skulle ge mig ro och andan. Bara lite tro till Satyananda. Vart tog stigen vägen? Vart tog den där vägen vägen? Han lärde ju ut sin egen, tills man blev trött på den och Satyananda försvann ur ens liv och sinne. Och Satyananda ljög, du blev ett bleknat minne. Där for han iväg och inkom nästa bönsförband. Tro placerades i kant mot kant med Satyanandas. De undgår dig i det helige män som väckar. Den ene på sanning som den andra förnekar. Du kanske blir vis eller kanske står och tvekar. Mitt i denna jord man ger sig till scientologer, man ger sig till rena droger. Man undrar hos astrologer och kanske får ett lyft och allt blir frid och fröjd. Fram till nästa kaos kanske läser man sig nöjd i den lilla röda maus. Åh, ni Brahmaputtror, förnekande kamasuttror som tvivlar på Krishnamuttror, vad kan förena er? Ni har ju samma mål, ändå så skilda mening. Vad blir ni för symbol för den som vill bli trygg av ledning? Så lämnar man in och söker gå sin egen stig. Det gäller ju mig, det kanske inte gäller. Försök med Satyananda. De undgår dig i det helige män som pekar. Den ene på sanning som den andra förnekar. Du kanske blir vis eller kanske står och tvekar. Mitt i denna djungel av Guru Satyananda.